det som spelas in kommer att hamna på YouTube så småningom. Oklart när, men kanske någon gång före sommaren. Nu är det dags för två talare. Det är Jan Stocklassa, för detta diplomat och författare, och ljudjournalisten Mattias Åsén, som kommer att berätta och prata om Arkivstig. Varmt välkomna. Hör ni mig? Ja. Vi ska prata om Arkivstig då. Bara lite nyfiken på innan, hur många är det som har hört någonting av den poddserien upp med en hand? Ja, men det är ungefär hälften, eller något sånt, skulle jag säga. Det blir perfekt. Jag tänker att vi bara börjar med att ni får se trailern som vi har gjort med, tillsammans med Acast också, som är på en halv minut, så ni vet vad vi pratar om. Den kommer här. Den 28 februari har Sverige haft ett olöst statsministermord i 40 år. Hörde de säger att det är Palme som är skjuten. Men tänk om svaret legat gömt i ett bortglömt arkiv som en världsberömd författare lämnar efter sig. Ja, men vem är det som har skrivit det här? Så jag ställde frågan och då kom hennes svar. Stig Larsson. I poddserien Arkivstig följer författaren Jan Stocklassa i Stig Larssons fotspår. För mig är Palmemordet redan löst. Och presenterar helt nya uppgifter. I organized the attack against the Prime Minister under the orders of CIA. Premiär 29 januari i din poddspelare. Yes, och jag tänkte prata lite om hur vi hamnade här då. För att många av er känner ju till att Jan har ju berättat den här historien tidigare. Men jag tänker vi ska börja här. Då förstår ni vart vi är på väg. I de där loftgångarna i Rotebro växte jag upp precis bakom. Min mamma bor fortfarande här. Hennes bästa vän bor bara 25 meter ifrån den här porten. Och det där jag är ju född 87, så jag var ju liksom inte ens född när Palme mördades. Ändå har ju det där påverkat mig ganska mycket. Och jag pratade lite grann med en barndomsvän i början på serien som säger det väldigt bra. Han säger att det var ju en skräckblandad förtjusning att ha Christer Pettersson i Rotebro. Man var ju rädd för honom. Man såg honom ofta nere vid centrum. En bra dag så kunde han stå och hålla upp dörren till en på Vivo. Nästa dag så lånade han grannens Dobermann och gick ner och plockade på sig det han ville ha och gick raka vägen ut. Och så var det ju också så här, det är ju tidigt, mitten på 90-talet, tidigt 90-tal och så. Det är ju coolt att bara ha någon lokalkändis på tv varje dag. Och Johan, min barndomsvän, han säger det att det var som att Rotebro delades i två på 3 sätt. Dels genom järnvägen, dels genom om man tyckte att lukten från gästbolaget var god och läcklig, och dels om man trodde att Christer Pettersson var gärningsmannen eller inte. Och jag tänkte att men det där är väl en icke-fråga, vi var väl överens. Christer Pettersson var väl oskyldig. Tills att jag intervjuar Johan för den här serien och han säger, vad snackar de? Hela er familj trodde ju på Christer Pettersson. Jag säger, va? Det gjorde vi inte. Så jag ringer upp min pappa och frågar, men trodde vi på det, pappa? Nej, Johan minns fel. Men Johan stod på sig och var så, nej, ni gjorde det. Och då blev jag lite sådär ödmjuk och tänkte att han ha haft rätt. Jag gick tillbaka och kollade på ganska många TV3-klipp och sa, jag minns att jag och pappa satt och kollade på TV3 på allt. Vi måste ha blivit påverkade. Åtminstone under något år så trodde vi nog på Christer Pettersson-spåret. Så den här backdropen hade jag i alla fall med mig. Fram tills för då 1,5 år sedan när jag gick på en poddkväll på Hotell At Six i Stockholm. Med de här herrarna som ska prata efter oss, Anton Berg och Martin Jonsson, de skulle prata om sin sista del i Katzfalk, dokumentärserien som de hade gjort då. Och de skulle visa en rekonstruktion när de kör ner, eller när de provkör en likadan bil då, som Katzfalk och Lena Gräns har hamnat i vattnet i Hammarby hamnen med. Och det visar sig då, jag var ju nyfiken på vad är det för människor som är på ett sånt här event.
och inser direkt att det är ganska mycket Palmefolk här. Det var liksom, Mattias Kretsmark var där, ivrig, ställde mycket frågor. Och jag hamnade i en soffa med en man som presenterade sig då som Jan Stocklassa. Och jag kände igen namnet lite grann i bakhuvudet och tänkte att men, han har ju skrivit en Palmebok och jag känner till historien om Stig Larssons arkiv och så. Och när jag frågar Jan om det, kan du bara berätta historien lite grann, vad var det som hände? Och så är det som att trycka på en knapp. Vi är lite tidigare där så vi har gott om tid. Så Jan sitter och pratar i säkert 45 minuter och jag ställer en massa frågor. Känner ju direkt att jag inte bottnar. Alltså det är så mycket som man kommer in på vad gäller Palmemordet så man bara sitter och nickar och låtsas att man, ja det där känner jag till, absolut. Och när vi liksom är klara med det där och Anton och Martin börjar prata så hinner jag ställa en fråga till Jan och det, har du ljud på de här intervjuerna som du har gjort för boken? Och så, ja, jag har ljud på nästan allt. Ja. Och du sitter på Stig Larssons arkiv. Ja. Så redan där liksom tanke, det här kanske man kan göra en spännande dokumentärserie på. Men framförallt så fanns det ett annat makroperspektiv där i mötet med Jan som jag tyckte var så fascinerande. Och det är, vad är det som gör att någon lägger, i Jans fall då, 15 år av sitt liv på och privatspan eller vad man ska kalla det i Palmemordet? Så vad fyller det för funktion i en människas liv? Hur går det till när man formar sin egen teori? Alltså vilka steg tar man? Det är inte så att man bara en dag bestämmer sig för att nu ska jag börja gräva i Palmemordet. Utan det här måste ju ske på något sätt steg för steg. Så jag gick hem, jag läste Jans bok direkt på något dygn. Och slogs också av att han har gjort ett fantastiskt fotarbete. Han har hamnat på massa platser runt om i världen. Och så lyssnade jag också på en podd som jag minns att jag hade lyssnat på tidigare med komikern K. Svensson som också hade läst Jans bok. Och som ställde sig frågan, har Jan Stocklassa verkligen gjort allt det här? Eller är han liksom galen? Och det krävdes lite övertalning. Jag träffade Jan några gånger. Vi testade att spela in vid något tillfälle. Han var lite skeptisk, kände att egentligen har väl släppt Palmemordet. Men han tyckte att jag var lite hygglig och kunde tänka sig att testa. Och det visade sig att det var ett alldeles utmärkt format för att göra poddserie av. Då. Vad som också hände, som jag nog inte riktigt var beredd på, det var att jag väckte en slumrande björn. Jan hade ju på många sätt också inte hållit på med Palmemordet på några år. Men när vi väl bestämde oss för att göra en serie, då började han vända på en hel del stenar. Och kände att ska vi nu göra den här serien så vill jag komma med något nytt. Och då kände jag att det ville jag också göra. Jans bok tar slut, eller kommer ut 2018. Och det har gått några år sedan dess. Och till och med nu runt 40-årsdagen så ser jag att det där makroperspektivet jag pratade om, alltså vad är det som gör att man håller på med Palmemordet så länge? Den historien är vi fortfarande mitt i. Jag skulle bli förvånad om jag inte tar med någonting runt den här dagen i ett av de sista avsnitten. Frågade också i fredags när vi var på middag, en av deltagarna, hur länge kommer du orka hålla på med Palmemordet? Det blir den här helgen, sen räcker det, aldrig mer. Det är en fråga man kan ringa ut en hel serie på. Men hur som helst, det är i alla fall premisserna för den här serien. Jag ska också lägga till att jag bad om tillåtelse för Jan att ska vi göra den här serien så måste jag få möjlighet att vara kritisk. Jag måste få ställa frågor på rätt ställe där jag tycker att de ska ställas. Och det är en sak att säga ja det kan du få göra. Och sen så när man väl kommer till kritan så låter det annorlunda. Men nu när vi har hållit på med det här i över ett års tid så har Jan verkligen låtit mig göra det. Och låtit mig göra en serie om hans arbete. Så att jag har berättat perspektivet på det och Jan har gett mig nästan helt fria tyglar. Det enda han har verkligen velat är att de sista avsnitten så vill jag få komma med det här nya. Och det tycker jag passar alldeles utmärkt in för att de som redan känner till historien ska få någonting att se fram emot. Då. Så att, med det sagt så tänker jag att jag lämnar över till Jan och komma in på en del av de här
nya grejerna som vi faktiskt inte riktigt har kommit till i serien än. Så att ni får en liten försmak då. Vad kul att vara här. Och vad jobbigt att vara efter Tommy. Precis, just det. Men vi är ju inte lika mycket karakarar som du efterlyser. Just det. Nej, för jag tänkte prata lite nyheter, för jag tror att ni vill höra det. Helt enkelt. Och det här var igår i Aftonbladet. Om någon missade en debattartikel som jag skrev om att riksåklagaren bör öppna utredningen igen. Nu har vi kört för länge på ensamma mördare, tycker jag. De är välutredda och det är jämnt skägg mellan 3 stycken. Överste Senap, professor Plommon och vad de andra heter i Cluedo. Och det som inte varken Höns Ulvebro eller Ture Nässén står för är kunskap om utlandet. Titta på utländska motiv för att göra sig av med Palme. Politiker mördas ofta av politiska motiv, är min enkla tes. Jag tycker att riksåklagaren att det finns grund med de här nyheterna som vi presenterar i podden då, att öppna utredningen. Och sen så var det också en artikel då, som bygger vidare på en nyhet som är några år gammal, när vi lämnade in en walkie-talkie till Palmeutredningen som hade upphittats 2 dagar efter mordet av några killar och inte lämnat in till polisen förrän jag tillsammans med en av de här killarna lämnade in den 2019. Tyvärr var ju det lite sent, för då hade de redan bestämt sig för att det var Skandiamannen ensamt som mördade Palme. Och de gjorde väldigt begränsade insatser, ringde ett par 3 telefonsamtal och sa att det här är nog inte relevant, och vi fick tillbaka walkie-talkien. Och jag nöjde mig inte med det, så att jag kontaktade Marie Allen i Uppsala, Sveriges främsta expert på DNA-spår och små DNA-spår. Och hon har då gjort en undersökning på den och hittat DNA-spår som hon säger ska gå och matcha mot personer. Det är tyvärr för lite DNA för att göra motsvarande det som var i Linköpingsfallet. Det vill säga att söka i släktforskning. Så det går inte tyvärr. Lite kul är att sättet jag hörde talas om den här walkie-talkien, det var genom Hasse Pil från Hassan, som jag känner lite grann. Vi satt och tog en öl och så berättade han att mina kompisar hittade en walkie-talkie 2 dagar efter. Och vi spelade i band då, och de berättade det här för mig strax efter mordet, och nu har vi inte haft kontakt på 15 år. Och så lyckades jag till slut få tag på de här killarna. Och efter att ha kollat med 2 av dem så är jag övertygad om att de talar sanning. Det är inte så att de har hittat på det här eller något sånt. Och sen så finns ju förstås möjligheten ändå att den är helt irrelevant. Men det finns också en liten möjlighet att den är relevant och att även DNA-spåren är relevanta. Och om man skulle då hitta en person som på något sätt figurerar i utredningen genom den här walkie-talkien, då har man ju en ganska bra tråd att dra i. För då vet man att det måste ha varit 2 personer, eftersom man måste ha 2 walkie-talkies för att kunna kommunicera. Och man har en person att fortsätta ifrån. Så det är väl, och säger faktiskt Marie Allen i ett citat i artikeln då, att hon tycker det är jättespännande. Och här kan vi se när jag filmade jag är på distans då. Är att vi tar en del topsar här i batterifacket. Och att vi gör något stryk här också, något eller några. Där man ändå borde ha munnen om man använder den här som en telefon. Och så tar vi några här uppe också. Just det. Så hon svepte den där och
tog proverna och det är ett par år sedan nu. Men nu finns den här DNA och sen så har hon förhoppningar om att tekniken går vidare så att man kanske kan ta det ännu längre då. Alternativt att utredningen öppnas och då skulle man kunna matcha mot misstänkta i utredningen. Och nu tänkte jag säga någonting som jag tror ganska många skulle vilja stå här på scen och säga. Statsministermordet är löst. Ni kanske vill höra ett erkännande? Ja, det vill ni. My name is Fernando Farinha Simões. I organized the attack against the Prime Minister under the orders of CIA. Ska jag fortsätta? Ja, okej. Det här är Fernando Farinha Simões som jag har träffat ett par, tre gånger. Han är portugis och han organiserade mordet på Portugals premiärminister 1980 i december, den 5 december 1980, så drygt 5 år innan Olof Palme mördades. Och han gjorde det tillsammans med en grupp personer från en organisation som heter Codeco, en antikommunistisk organisation som man kan tycka påminner lite om en Stay Behind-organisation. Och han gjorde det då på order av en person från CIA, Frank Carlucci, som vid det här tillfället var andre man vid CIA. Men det var dessutom ett par sydafrikaner som figurerade i den här organisationen då, som gav orden då. Jag har träffat 2 personer som har erkänt inblandning, den här plus en. Det är totalt 3 som har erkänt. Det har tillsatts 10 parlamentariska kommissioner jämfört med vår enda i Sverige. Och de har undan för undan kunnat bevisa då att det faktiskt var ett attentat. Från början var det betraktat som olycka, men så har de hittat tekniska bevis i form av sprängämnen på flygplansvraket, flera vittnesmål, 3 erkännanden och ytterligare saker. Och dessutom till slut då, ett motiv som står i den 10:e rapporten, och det är att premiärministern och försvarsministern, som också var med på det här lilla Cessna-planet, hade stoppat vapenleveranser till Iran. Och Iran är ju ganska aktuellt om man säger så. Och det är bara en slump, det är inte så att jag har bytt land eller så. Utan, och varför är det relevant för Palmemordet då? Då har jag gjort en liten tidslinje. Min kompis som är advokat, man kan ha kompisar som är advokater faktiskt. Och han säger tidslinjer ljuger aldrig. Det kan de nog göra, men man kan beskriva rätt mycket med en tidslinje i alla fall. Så om ni tittar här, då hänger det här är lite komplicerat, jag tar det ganska snabbt. Om ni vill förstå hela bilden så läs min senaste bok, Mannen som föll från himlen. Där beskrivs det här betydligt mer i detalj, och den finns på bokrean också för 69 spänn tror jag. Ronald Reagan väljs till president. Ronald Reagans valkampanj har kommit överens med iranierna om att de kommer leverera mer vapen än Jimmy Carters var beredd att göra, mot att de håller kvar USAs gisslan eller den amerikanska gisslan på ambassaden i Teheran. Sen och så kommer de överens om att de ska leverera vapen till Iran då omedelbart när Ronald Reagan väljs. Det ska de göra från Portugal. Men de här vapenleveranserna stoppas. Det är den 4 november, de här stoppas omedelbart. Den 15 november åker Henry Kissinger, som är rådgivare till Ronald Reagan, till Portugal för att övertala dem att släppa leveranserna, vilket de inte gör. Tvärtom så säger de att de ska gå till FN och avslöja det här. Jag har glömt den här lilla detaljen. Jo, här är den. Portugals premiärminister mördas 5 december. Det går ganska snabbt här. Vapenleveranserna släpps.
Ronald Reagan tillträder den 21 januari 1981. Samma dag släpps gisslan. Och därmed så har det blivit som de hade tänkt sig då. Iranierna får sina vapen och vapenleveranserna fortsätter då hela tiden därifrån. Här kommer sedan då den svenska delen. Bofors börjar leverera krut i Iran. Och 1983, eller det pågår här också. 1983 så börjar Sveriges regering ha ganska regelbundna möten med Irans representanter. Och regeringen bestämmer också att köpa olja från Iran för motsvarande ungefär 2 miljarder kronor. Ytterligare möten, och det här är något som Bo G. Andersson känner till en hel del om, och jag har ju fått ta del av ditt material, jag är tacksam för. Då är det en väldigt liten affärsman egentligen i sammanhanget som skriver över 200 avtal med Irans regering. Han levererar sedan delar av det här med CIA-ägda plan, så det finns kopplingar till USA som man också kan läsa om i min bok. Men tyvärr så kommer svenska tullen på det här. De får ett tips från Västtyskland och stoppar leveranser från Bofors då. Och även 2 fartyg som stoppas med haubitsar. Och svenska regeringen blir tvungna att gå ut och säga nej, vi kan inte leverera, Bofors får inte leverera någonting mer. Så man ser parallellen här då till det som skedde i början på 80-talet då, när Portugals premiärminister stoppade vapenleveranser, så är det ganska likt här då när i slutet på 85 så stoppas alla leveranser från Bofors till Iran också. Och den här oljan som vi har lovat att köpa, den köper vi aldrig heller. Och det sätter ju Iran i en ganska svår sits där, för de krigar mot Irak och har plötsligt varken vapen eller pengar. Och sen så briserar Iran Contras-affären samma år. Palme mördas. Iran-Contras-affären briserar i november 1986, oktober-november 1986 då. Och då kan man ju tycka att det finns fina paralleller däremellan. Men det här skulle ju inte vara en spionaffär om det inte var fler mord, eller hur? Och nu kommer jag inte gå igenom alla de här morden då. Och allt är inte mord, utan det är också hjärtattacker, akut leukemi och en rad andra saker då som sker med alla de här personerna. Men alla har, möjligen med undantag för Katzfalk, där är det ju isostatpressarna från ASEA som man tror mest på att hon skulle skriva om. Men det finns även uppgifter om att hon skulle skriva om krutleveranserna från Bofors till Iran då. Och sen är det en general som har varit inblandad, ska se här. Han skjuts ihjäl i Paris på gatan. Han har stoppat leveranser till Iran och tillåtit leveranser till Irak. Här är en annan som dör. Han dör i akut leukemi, troligen förgiftning. Det här är ytterligare en vapenhandlare som skjuts ihjäl på gatan i Paris. Algernon är ju där förstås. Han har ju med stor sannolikhet känt till de här bulvanaffärerna när de har skickat leveranser över Singapore och andra länder till Iran. Den här generalen har tillsammans med och den franska generalen då, en italiensk general, också levererat då till Iran och sen stoppat de leveranserna. Sen är det flera personer som ska vittna i mål som knyter an till leveranser till Iran. Ove Bartschel är ett självmord officiellt, men många tror att han blev mördad. Så det är helt enkelt en lång rad mord under en väldigt kort tid. Och folk dör inte hur som helst. Men om man har hållit på med vapenleveranser till Iran eller velat avslöja dem, då var det ganska många som dog på kort tid. Och det skrevs ju om det här, det tror jag kommer från Bogios arkiv, den här artikeln då. Iranoljan skulle bytas mot krut och regeringen kände till den här bytesaffären då.
Och det här är intressant. Det mesta har varit uppe på bordet tidigare. Möjligen är det få som har kopplat ihop det portugisiska mordet med Olof Palmes mord som jag gör då. Men nu så har vi, för några dagar sedan så fick jag tillgång för första gången på 40 år till regeringsdokument, alltså svenska regeringsdokument, som jag inte har hunnit gå igenom så mycket än. Men där det här beskrivs då, de här mötena mellan Iran och svenska regeringen och olika delar kring det här då. Och jag har bara tagit med ett litet exempel på det. Vänta förresten, här kommer Ola Thunanders jobb när han åkte till, vad ligger det i? Det är i Washington. Ja, National Security Archive, och grävde fram blad som inte finns överallt ur Oliver North almanacka. Och där är bland annat då det är den 11 mars 1986, Call from Nir, Amiram Nir, som en israelisk vapenhandlare och officer, som också var en av dem som var med på tidslinjen där, som också dog i en flygolycka och på ett väldigt omdiskuterat sätt och antagligen mord. Och då ska han åka till Sverige och ta med sig items, och så skriver de "After February all things are possible", vilket då möjligen kan syfta på mordet några dagar tidigare, 2 veckor tidigare. Så det är Oliver North, som ju många känner till som den centrala som sen fick ta smällen för Iran-Contra-skandalen. Här är ett exempel ur de här dokumenten då som jag har tittat på, och det är verkligen bara ett exempel, men då kan man se att de pratar om, Iran säger att de vill ha vapen. Jan Eliasson säger att nej, men det blir ganska svårt, men mera konkreta iranska önskemål skulle dock vara värdefulla kring vapenaffärerna. Så att det blir inte något nej. Och sen så blir det ju väldigt omfattande vapenaffärer, och vi bestämmer oss för att köpa olja också, som vi inte behövde och över marknadspris. Och därmed så börjar det bli ganska ont om tid, eller hur? Vi ser. Så avslutar jag så här. Lyssna på podden. Bra, färdigt. Stort tack Jan och stort tack Mattias.